Grattis! Tack så mycket. Vi pratade om att du gillar Åbys bana och voltstart. Hur viktigt var det att få en bra start som du fick med North Dakota? Det var såklart viktigt. Jag tycker de här loppen har pappret varit ganska jämna, så att har man inte bästa hästen så är det viktigt att få en bra start och försöka nå sargen helst. Vad hade du för känsla kring North Dakota inför? Nej, men jag hade väl känsla för att om vi får ett fint lopp så skulle vi kunna vara med och vara fina pengar. Sen lite svårt att bedöma alla av motståndarna också, men kändes bra på långsidan. Jag satt länge och varit kvar, men jag skulle gå ut i andra spår och sitta kvar på innespår. Men valde som tur var att gå ut i andra spår och styra på. Fästen kändes så pass stark och fin i läget. Sen stakade han på bara hela upploppet ner och blev säkert slut. Vad är det man analyserar och tänker kring på en bortre långsida där, om man ska gå i tredje eller sitta kvar? Ja, det blir lite mer tänkande här på Åby när vi har på stretchen. Vi hade ändå favoriten i ledningen som i det läget jag trodde skulle hålla bara längre än vad den gjorde kanske. Hade suttit kvar i den ryggen så hade det inte blivit bra. Samtidigt som Ingves häst som kom först utvändigt då kanske inte så jättestark ut i det läget heller. Det var mycket funderande där fram och tillbaka vad jag skulle göra. Men som tur var tog jag högertummen. Stort grattis! Tack så mycket!